plats, du får inte vara med. Men jag vill också vara med. Du får inte vara med, jag får inte ligga hem. Hej Antonas! Hej på dig, välkomna till en ny video och idag har vi... Alltså du är med två videos i rad. Mm, det här är faktiskt fire. Imponerande. You're on fire här. Idag, oj, så ska vi prova lite snacksnyheter. Så vi har varit runt och kikat och har hittat lite grejer som jag tänkte att det ska vi prova idag. Mm. Vi kör väl igång, vad känner du? Ja. Vad vill du börja med? Jag vill tugga på något. Vill du tugga på något? Mm. Okej, vad vill du tugga på? En kaka. Okej. Ja. Då är det ju då Ballerina som har kommit ut med nya kakor. Det är faktiskt två, eller egentligen är det tre stycken från samma chaufförs. Men det fanns bara två vad jag har hittat. Och det här är då brownie cookie, fyllning med smak av choklad, så att det är dubbla kakor då liksom, med fyllning. Och sen har vi med fyllning av vanilj, och sen skulle det finnas en med fyllning av pepparkaka. Men jag hittade inte den. Pepparkaka? Ja. Det är inte så gott ändå, så... så vi tar väl och provar båda samtidigt då, tänker jag. Ska vi börja med den här då? Ja. Men nu ska vi inte börja med den här? Jo, men vi börjar med båda samtidigt. Nu blir jag stressad. Nu blir jag stressad. Ja, min mage kommer ju... Ja, du tål inte den här. Nej, ska vi ta halva var? Nej, jag tar gärna en hel. Gud, man såg faktiskt jättetrevlig ut. En dubbelmacka, det ser ut som en... Det ser ut som en hamburgare, ja. En dubbelmacka. Nej, ja. Jag sitter vid soffan när vi äter sånt här. De här var väldigt goda. Väldigt goda. Kakorna. Vad var det skillnad på? Det här var brownie chokladchoklad. Det där är vanilj choklad. Mm. Alltså, det är typ chocolate chip cookies med chokladfyllning. Alltså jag tycker de är jättegoda. Alltså tänk att doppa det här i choklad. Alltså i mjölk. Alltså det kommer smaka chokladkaka. Det smakar choklad. Mm. Jag vet inte, jag tycker du överrater den. Mm. Mm. Det är bara för att det var så länge sedan jag åt en kaka, för jag kan inte äta kakan. Men den var inte så äcklig. Det var den inte. Den var inte så äcklig. Nej, men den var inte... Den var ju god. Den var inte äcklig, och den var god. Mm. Men den smakar ju bara chokladkaka. Ja, alltså precis. Det är ju... Det smakar som en vanlig sån kaka. Det gör det ju, men det var ju väldigt gott tyckte jag. Ja. Det där hjälper, ska jag äta. Kan den är ett halva. Ja. Det här är då... med vanilj då. Så kanske lite Oreo. Den tror jag är bättre. Ja, jag tror också. Då får man ju två smaker. Mm. Du får dammsuga efter det här. Nu spiller jag om här bara. Den smakar typ bränd choklad. Själva kakan. Tycker du inte det? Men smakar det bränd choklad? Jag har inte fått någon smak. Jo, för att den här chokladkakan, den var mycket ljusare brun, den smakade choklad. Det där smakar bränd choklad, själva kakan. Och sen är det vanilj. Den smakar inget. Jo. Men den smakar bränt, det är det jag försöker komma fram till. Jag har tappat smaken. Men, hör du mig? Den smakar bränd choklad. Ja, lite. Ja, jag säger det. Eller säger du att Oreo, nu när jag tänker efter, Oreo smakar bränd choklad. Den smakar inget. Jo. Den är typ smaklös. Jag trodde att jag skulle gilla den här med. Men jag gillar ju faktiskt den med choklad mer. Och jag gillar den var godare. Ja, för den smakar choklad, men den smakar inte choklad. Den smakar. Det smakar bränt. Men det verkar vara mörk. Det är mörkare choklad då. Ja. Kanske därför. Det är så här godkänt eller inte godkänt? Godkänd, inte godkänd. Okej då, ska vi vara så hårda? Ja, den här är inte. Okej, nu vi är hårda då. Okej, den är inte godkänd. Inte godkänd. Den smakar bränt choklad. Den smakar. Som jag sagt nu 30 000 gånger. Du, jag tror det snarare... Ja, smular jättemycket också. Det snarare du som ska dammsuga, inte jag. Du har ju smulat över hela dig. Nu går vi vidare. Ska vi ta en dricka nu? För nu har vi haft lite så här crisp. Nu behöver vi något att svalka ner det här med. Mm, ja, tack. Vi har tre drickor, så det är faktiskt jättekul. Men du har faktiskt tjusmakat typ två av dem redan. Ja, det är en jag inte har druckit här. Mm. Här har vi Monster som har kommit ut med Cosmic Peach. Ja, så persika. Det låter trevligt. Alltså jag dricker inte så mycket Monster. Du dricker mer Monster än vad jag gör. Ja. Jag har väl lite så här svårt för... Jag menar, jag tycker att de är så söta typ. Ja, men det är de faktiskt. Det är lite annorlunda. Ja. Till skillnad från de andra. Ja. Men den här har jag smakat. Mm. Sen tidigare.
Och vad tycker du? Jag tyckte den var ändå helt okej. Jag tycker ändå att den är... Alltså jag tycker att den är godare än många monster. För jag tycker som sagt att de är så himla söta. Men alltså, för den här är ju peach. Så att det är liksom, det smakar ju, alltså iste, jag älskar ju persik och iste. Är den sockerfri? Nej, var inte. Nej. Ja, det är dåligt. Det är lite dåligt. Den är ju inte så söt. Nej. Trots att det är persika så är den ändå inte så söt. Den är lätt... Den är inte så här monstersöt. Nej, så som precis. De andra den är lättdrucken om man säger så. Det är inte något så... Dricker du den gröna monster liksom, ja, det är ju fan... Alltså det går inte. Man får ju, ja. Det är ju liksom en halv liter sockerbomb. Ja, det är som att dricka sirap typ. Ja. Nej, så jag tycker den är god. Jag gillar ju, Lipton har ju sån iste-pulver. Alltså de är jättegoda. Så det smakar verkligen som det är. Fast ja, men lite den är nog fräsch liksom. Den är... It's fresh. Vi godkänner den. Mm. Mm. Det här är någonting som Carl inte gillar. Det är inte mycket han inte gillar, utan det är ju paprika då. Mm. Du äter allt förutom paprika. Mm. Men dock... Har du provat den här? Nej. Okay. Men paprika i... Alltså det är med, det är färsk paprika. Det är... Ja. Så paprika smaken så sätt. Gillar du typ paprika Pringles och sånt? Ja, så det kan jag äta. Du kan det? Mm. Ja. För här har vi då Estrella. Som har kommit ut med paprika havssalt. Nu ska Alfons leka med... Nej. Grejerna här. Han har kommit med sin boll, vänta. Jaha, oj, nu ska han... Mm. Alfons! Här bara. Nu ska vi liksom leka port här när vi jobbar. Här har vi då Estrella paprika. Spännande. Alltså jag är inte sån som någonsin har typ gått och köpt paprika chips. Det har jag ju inte. Men det är faktiskt, paprika funkar på chips. Det vet jag sedan tidigare. Nu kommer han med sin boll. Åh, han kommer verkligen med den i munnen. Det är jättegulligt. Ja, ska du smaka? Mm. Mm, jag säger det. Det är paprika gott, funkar alltså på chips. Och jag gillar också. Mm. Trots att jag inte gillar paprika, så gillar jag paprika chips. Och alltså de här, jag kommer verkligen sluka de här. Och sen är det också det att varje gång det kommer nya chips, man blir så taggad för att man är trött på dem som finns. Mm. För man alltid köper samma. Så när det kommer någon frisk fläkt så blir man väldigt taggad. Ja, de här är jättegoda. Godkänd. Absolut godkänd. Vad känner vi nu? Vi kör en dryck. Vi kör varannan. Ja, Nocco, deras Golden Era. Och den skulle ju vara jordgubb kiwi. Ja, jag har testat denna. Du också? Jag smuttade lite. Jag fuskat. Vi har fuskat lite. Men det är ju varje gång det kommer ut en dricka så man blir ju så taggad. Ni vet ju det. Alltså det här är en äcklig Nocco. För det här, så som den här smakar, det är så alla de första Noccosarna smakar, du vet, med den här konstiga eftersmaken. För den försvann, ja, för jag hatade Nocco innan för att den hade en sån konstig eftersmak. Ja. Men sen så gjorde de nyare jättebra. Men nu känns det som att den är tillbaka i de dåliga. Den smakar som den svarta, som är ändå hyfsat ny. Den som heter Renegade. Det gör den, det är jättesant. Ja. Så den smakar som den, fast typ lite surare kanske. Ja, lite surare. Men det roliga är att det ska ju vara jordgubb kiwi. Den smakar inte jordgubb kiwi. Alltså vart är kiwin? Jag känner bara typ att det smakar som en jordgubbstyck. Det är väl kiwin som gör att den blir lite surare. Ja, det är helt ja. Men det är inte det bästa de har släppt. Nej, jag tyckte det var ganska tråkigt. Nej, alltså jag ska vara lite hård. Jag tycker den är jättetråkig. Den är drickbar, men den är inte... Det är väl klart att man kommer säkert köpa den för att man har druckit de andra så många gånger. Nej, den är inte godkänd. Nej. För den smakar som Renegade. Vi har hoppet på Clean. Men det är verkligen det, att den smakar Renegade. Det är en dubbelt. Det är samma, ja, lite sötare än den svarta burken de har. Heter den Renegade? Renegade, det är en TikTok-dans. Vi bara gissar nu, men det är någonting. Jag tror den svarta burken, ni vet vilken det är. Ja, det här är från Delicato. De har kommit ut, för det är... deras 75-års jubileum, grattis. Jubileumsbit heter det. När den klassiska bollen går på kalas tar den mockakrämen med sig. Jaha, vänta, det är en sån dammsugare som har blivit en... Nej, den klassiska bollen, då måste det vara en chokladboll. Ja, en dammsugare har blivit inte dammsugaren. Chokladbollen har blivit en med mockakräm. Men det är min teori. Och fått formen som dammsugare. Ja, men det har den ju, men... Vi får helt enkelt, det återstår att se helt enkelt när vi öppnar den. Alltså jag älskar delikatobollar. Det är jättegott.
Den luktar exakt som delikatboll. Här har vi den. Ja, ni ser att det är liksom kräm i. Den smakar... Den luktar... Ja, det är delikatboll fast den är typ krämig. Mm. Ja, det kanske var det. Kanske var det. Det var ju det. Att den har mockakräm i sig. Vad är mocka? Är det choklad? Mocka? Nej, det är kaffe. Mm. Men den här var väl lite kul. En chokladboll kan ju bli lite torr. Alltså... Mm. Den här gör att den inte blir det. Mm. Så den är rätt nice. Den här tycker jag ni ska köpa till när ni ska fika hos er farmor eller farfar eller något. Så tar ni med en jubileum. Ja, då tar ni med en jubileumsbit till kaffet och kommer de älska. Så kommer de dra en historia när de för 75 år sedan köpte sin första del kakeboll. Ja, verkligen. Nej, men alltså den här tyckte jag, det var kul. Det är ju en sån här limited edition, de kommer inte vara längre. Men samtidigt så här, jag kommer inte köpa den igen. Nej. Alltså, det... Men det är kul. Och det här är ju då clean. Det här är smak av soda. Vad är soda? Ja, det är det vi ska ta reda på. Soda, jag tänker alltså tonic. Typ. Soda alltså, att är det typ sockerdricka. Ja, jag tänker, ja men det är sant, det kanske är sockerdricka. Jag tror inte. Men, Jag måste lukta, jag älskar sockerdricka. Jo, det måste det vara. Lite typ ja, Sprite. Sprite typ. Alltså grejen är att jag häromdagen så fick jag för mig, nej men nu slutar jag med koffein. Om den här är god så kommer jag falla ner i träsket igen. Den kommer vara god. Clean drink är bäst. Okej. Okay. Varför kom inte den här tidigare i somras? Den var ju, shit vad... Den var jättefräsch. Ja men den var ju nästan sur. Alltså. Ja, alltså den smakar mycket lime liksom, citronlime. Och den är jättesur. Tycker du? Är det så? Ja, men man känner lite här. Ja. Att den sticker lite. Shit, du är skeptisk. Ja, jag är lite besviken. Eller, grejen är så här. Det skulle ha varit några snäpp mindre sur. Så men jag dunder. Tycker inte alls den var så sur. Men jag tänker bara på liksom... Alltså tänk den här, alltså iskall på sommar. Fattar vad gott. Ja, ja. Ja, alltså det... Det är lite som Celsius Strawberry Lemonade. 10 out of 10. Mm, men den är ju verkligen inte, den är ju verkligen inte äcklig, den är ju... Är du besviken på kaffe? Nej, så här. Nej, men den är ju god, men det går bara att dricka en av dem. Fast du menar? Visst, nu ska man inte dricka mer än en ändå, men nu är men alltså pedagogiska här. Men alltså jag tänker typ efter att man har tränat och så, då vill man inte ha den då. Vad vill du ha då? Då vill man ha någonting som släcker törst typ. Ish. Men denna släcker ju törst. Alltså vi kommer att argumentera om den här. Den är ju så sur så du blir ju... Du blir ju törstigare av den. Jag säger tummen upp. Ja, godkänd den i alla fall. Uh-huh. Alltså hörni, det här klipper jag in nu. Nu är det, alltså det är typ 8 timmar sedan jag filmade den här videon. Eller vi filmade. Vi glömde ju faktiskt att prova en sak. Och det var ju typ den jag såg mest fram emot. Mm-hmm. Vad dåliga vi är. Riktigt dåliga YouTubers. Mm, min frid, ja. Det är ju för 17 Pepsi Max. Som kommit ut med en ny smak. Alltså Pepsi Max ska jag säga. Alltså det är min favorit. Favorit. Alltså det är verkligen det. Och det här är ju lemon flavor. Hur spännande. Men har de inte av? Nej, de har lime. Ja. Ja. Och jag tror ju på lemon. Alltså jag gör ju verkligen det. Nu får du vänta. Vi ska dricka samtidigt. Mm-hmm. Karl stackarna har dem till huvudet. Eller du borde på att simma bara. Fin kick. Ja, Valle, vi har druckit, ja. Okej. Okay. Den var väl god? Ja. Den var faktiskt det, för jag har lite svårt för typ lime. Jag tycker inte den är jättegod. Men den här... Är det skillnad på den här lime? Ja, man känner ju det. Alltså, den här tyckte jag var god. För typ så här när de här Koda och Pepsi gör så här varianter, de är ju aldrig bra. Typ såhär mango, alltså det är såhär... Ja men det är ju helt det är bara, alltid det är konstigt. Bara, det är bara lime och citron som funkar på kolen. Mm. Men alltså den här är absolut godkänd. Ja fan. Så so, back to the future, tänkte jag. Back to back in the time. Hejdå. Hejdå. Och nu till den sista grejen för den här videon. Det här, alltså jag är ju lite taggad på det här alltså. För det här är ändå, det här är liksom en rolig nyhet. Så att det är ändå, de har tänkt till lite. Och sen får jag hoppas att det blir bra. Men då är det då så att... OLV har då kommit ut med ett chips. Du får bara ett chips. Ett chips. Ett chips som heter Flaming Hot Cheddar. Det är då den här. Och det roliga är ju då att de har ju tagit de här cheese crunches. Den starka versionen.
och gjort det till chips. Ja. Det är jättekul. Varför gör de inte sånt oftare? Vad vill de göra salta pinnar till chips eller vad? Nej, men jag tyckte det var kul att jag tyckte det var roligt att de tog en produkt och sen gjorde de en ny produkt kombinerat med den gamla produkten. Det är ändå lite snille. Ja. Sen är det ju också grejen. Jag vet inte vad du menar med det här, men ja, visst. Men det var ju jättesmart. Ja. Det är bra produkttänk. Då har man ju en dålig idé om man tar en produkt man har och gör om den till bara chips. Men grejen är att jag älskar ju de här cheese crunches, den vanliga varianten. Alltså hade jag fått dem i chips, alltså jag hade dött. Det här är ju den starka varianten och jag klarar inte av starkt. Så jag kommer förmodligen inte gilla dem. Men jag gillar idén. Ja. Man får typ äta några chips. Okej, nu känner jag starkheten. De smakar väldigt mycket potatischips. Ja. Alltså vanlig. Mm. De är ju starka. Jag har lite svårt för starka chips. Jag vill att det ska vara hemtrevligt. Inte så här. Men, panikartat. Alltså egentligen. Det är typ starkare potatischips. Alltså vanliga potatischips. Ja, de smakar ju. Smakar inte så mycket ost. Nej, det smakar inte jättemycket av de här cheese crunchen. Jag tycker mest det är, man känner potatischips och hetta. Mm. Så att de hade kunnat göra det bättre med mer ostsmaken. Paprikachipsen var bättre. De var jättegoda. Mm. Så då sätter vi det icke godkänt på dem. Faktiskt. Fast de var bättre. Men jag gillade idén. Och snälla, kan ni inte göra den utan hotvarianten? För då kommer jag köpa upp hela sortimentet. Och nu är då frågan, när du har ätit sådana här starka chips, vilken av drickorna blir du sugen på då? Jag blir ju sugen på klinen. För det är fräscht när man är törstig. Se. Ja, men hämta den, måste testa. Mhm. Jag säger det, den släcker inte törst. Men för den är för sur. Nu har vi provat allting vi ska prova idag. Mm. Om du säger en sak som du tyckte var bäst. Jag kommer ju säga Estrella paprikachipsen. Jag tyckte de var jättegoda. Ärligt talat vill jag också säga dem. Du ville. Och jag gillar paprika. Nej, så då har de ändå gjort något väldigt bra. Mm. Faktiskt. Så om det är någonting du ska ta med och köpa, så är det paprikachipsen. Tusen tack i alla fall för att ni kollade på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång.